Jag gillar historia, jag gillar historia. Kungahuset till exempel, jag gillar kungahus. Alltså det är mycket man får, även om de kostar 127 miljoner om året av våra skattepengar, så är de ändå lite kul, eller hur? Madeleine och Chris. Madeleine står i videon och bara, ja, Chris, jag har förlovat oss. Och jag är jätteromantik och jag är jättelycklig och trevligt. Och man, vad fan, hur länge har du bott i USA? Berätta sådär. Det är ungefär som jag skulle ta Finlandsbåten och komma hem och bara, ja, hak och tak. Seppo och jag har förlovat oss. Vi är jätteklata. Vi har åkt till Finlandsbåten. Och jätteroligt att äta buffé med lax i väskan. Har jag lax i väskan. Och Seppo blev full och började dansa tango. Och synga karaoke. Jag ville göra tattoo. Det ska stå Seppo i svanken. Men tattoo var full. Så han slant, så det åkte ner i sätten och blev soppa. Men Ann, hur fan länge har du varit på Finlandsbåten? 24 timmar. Ungefär så. Men du vet, det som är roligt med kungahuset, på 1700-talet i Sverige så hade man en sed som hette sängledning. Och det innebar att alla på ett kungligt bröllop fick följa med upp på sängkammaren. Och stå bredvid och titta på bröllopsnatten. Det här är sant. Det var för att säkerställa tronföljden. Varför har vi inte kvar den sedan? SVT skulle världens titta sig. Ja, ser vi. Och jag såg framför mig danska drottningen. Så kom en cig och bara, yeah, det är dejlig. Det är tisseman. Yeah. Kungen är sidan. Så bara, ja. Jättefin, Malle. Jätteduktig. Ja, det är bara särbenen sådär. Jättefin. Dukte, ja, mamma lät. Jättefint. Och du, Christer, bara pumpa på. Ja, dukte. Ja, bara. Och kungen bara står bakom. Jag vet inte vad han ska säga. Ja. Roligt med historia, eller hur?